Torsten Segrell, du ligger bakom en av de största svenska internethistoriska upptäckterna. Och vi ska återkomma till det, men vi kan börja med att prata om Vattenfall som 1970 ska, ja, de vill hålla koll på det svenska elnätet. Hur har det med internet att göra? Ja, det är ju en intressant fråga, men på den tiden så var ju Vattenfall, hade driftansvaret i hela det svenska kraftnätet och även i Norden. Och för att kunna sköta det där så har man på olika ställen driftcentraler. I de där driftcentralerna så samlar man in information från kraftnätet, ifrån produktionscentra och ifrån laster och ifrån ställverk och allt sånt där. All intressant information. Och så sitter det en operatör då som fattar beslut om man ska öka produktionen, om man ska koppla, göra omkopplingar och så vidare. Och det där är sånt där driftcentralsystem, det har man haft väldigt länge. Det har man haft så länge som man har haft produktion och överföring och laster i kraftnätet. Det måste man alltid ha. Och det som då hände här, det var att vi hade från tidigare så hade vi huvuddelen av vår produktion i norra Sverige i våra vattenkraftstationer. Medan då huvuddelen av lasten var i södra Sverige. Och då hade man många parallellgående överföringslinjer. 400 kV-systemet till exempel. Och det där övervakades då på högsta nivå ifrån Vattenfalls huvudkontor i Råcksta. Och det som hände på 70-talet och 80-talet, det var att vi byggde ut väldigt mycket produktion, speciellt i södra Sverige. Det kom alla våra kärnkraftverk. Och samtidigt så steg ju hela tiden elkonsumtionen i landet ganska dramatiskt. Och då fick vi bygga ett ny typ av överföringsnät som var mycket mer maskat. Och då, när man skulle hålla ögonen på detta och kunna styra alltihopa, då krävdes det mycket mer avancerade driftövervakningssystemen, det man hade tidigare. Om du skulle beskriva det som fanns, hur såg det ut i en sån här, ja, det var alltså kontrollrummet? De gamla kontrollrummen, går man tillbaka riktigt långt i tiden, så var det ju fantastiskt vackra kontrollrum där man hade en modell av kraftsystemet inbyggt i en marmorskiva med blänkande mässingsinstrument. Och så samlar man in då, man mätte spänningar och man mätte produktion kilowatt och megawatt och man mätte lite allt möjligt. Och så visar man upp det på den här marmortavlan. Och där gick operatören och tittade och kunde se vad här händer det detta och här händer det detta. Och ifrån den där tavlan kunde han också då göra vissa, han kunde öppna och sluta vissa brytare. Och han kunde öka produktionen och han kunde koppla bort last och han kunde göra allt möjligt. Så det var liksom en operatör som gick där. De var bemannade dygnet runt, de här driftcentralerna. Och det är de ju fortfarande. Men sen blev det ju det, som byggde man ju ut sitt nät hela tiden, för lasten steg här och vi byggde och byggde och byggde. Ifrån elektrifieringens början i det här landet så har man ju byggt och byggt och byggt och byggt. Mm. Och de där marmortavlorna, det blev ju ganska dyrbart, och när man byggde en ny ledning så skulle man installera en ny ledning där, och det blev dyrbart. Och dessutom så blev de här tavlorna till slut alldeles för små. Det fick ju inte plats där. Och i den vevan när det här, man kom till det här skedet, så visade det sig ju då att då började datatekniken att komma. Mm. Och tanken var ju då att man skulle ersätta den här gamla marmortavlan med en bildskärmar. Och ha hela datainsamlingen och hela kommunikationen ut i processen som med datakommunikation. Och det kom ett sånt här skifte, och det kom någon gång på riktigt i mitten på 60-talet. Alltså det här var så fort datorerna började bli något sån här prisvärda, och man såg den här möjligheten. Och då var det ju intressant, så man var väldigt tidig ute i kraftindustrin att göra det här, va? Och anamma liksom datortekniken för att kunna använda den
i realtid för att kunna styra och övervaka processen. Så det, och vad är fördelarna med att göra på det sättet? Ja, det blir ju alltså oerhört mycket billigare. Och man var ju nästan tvungen att göra, för de där gamla marmortavlorna, det fick ju inte plats och det kostade alldeles för mycket. Och dessutom så erbjöd datortekniken att man kunde göra mycket mer. Man kunde raffinera de här mätvärdena och kunna göra vissa beräkningar och kunna hjälpa operatören och förutsäga om det skulle gå snett någonstans och så vidare. Så att det blev mycket mer än bara en spegling av processen. Så där runt 1970 så fattar Vattenfall beslutet att vi kör. Vi ska inte lappa ihop någonting gammalt utan vi ska göra något nytt. Ja, det blev ju alltså då så att man insåg att nu har situationen i det svenska elkraftnätet blivit så pass mycket mer komplicerad för att kunna styra och övervaka. Och det var man ju tvungen till, för samtidigt så hela tiden så växer ju kravet på leveranssäkerhet. Och i dagsläget nu, mycket många år senare, så är det, jag brukar alltid hävda att elkraftssystemet är det moderna samhällets absolut viktigaste infrastrukturella process. Om elkraftssystemet slås ut så stannar hela samhället. Och till och med folk brukar ju säga att telekom fungerar ju och det gick ännu viktigare, men telekom slås också ut. Så allting slås ut, hela samhället kommer att stanna. Och det, och man har väldigt kort tid på sig. Så allt detta leder till att de här datoriserade driftcentralerna och kunna styra och övervaka allt vad som verkligen händer i ett kraftsystem, det har blivit så oerhört viktigt. Och då 1970 så insåg Vattenfall att ska de kunna hantera den här mycket mer komplexa elkraftssitsen som vi hade med alla de termiska kraftverken i södra Sverige och med den ständigt ökade lasten, så måste vi ta ett helhetsgrepp på detta och tänka till ordentligt. Och det gjorde man också, och man beslutade sig då att nu ska man göra ett helt nytt system som ska vara totalt nytt. Det ska liksom inte bara vara att man bygger lite på det gamla som fanns, utan nu gjorde vi ett helt nytt system ända ut till de intressanta punkterna i kraftverken och i ställverken och i stora industrier. Där sitter något som vi kallar för fjärrkontrollterminaler. Det är också datorer som är lokala för lokal datainsamling, och så skickar de iväg informationen vidare och så tar de emot order uppifrån och verkställer då att saker och ting händer. Det kallar vi för RTU-er eller fjärrkontrollterminaler. Alla de skulle göras helt nya. Skulle satsa på ett helt nytt koncept, och man skulle bygga ett kommunikationsnät som skulle klara de kraven som Vattenfall ställde upp. Och de ställde upp väldigt tuffa krav. Jag måste säga att när vi såg det här då i början på 70-talet, vad det egentligen var för krav, då bleknar man nästan. Man skulle i princip inte få tappa någon information alls. Man skulle... All information som kom då till huvuddriftcentralen i Råcksta, alltså den nationella driftcentralen, fick inte vara äldre än en viss tid. Och sånt som vi kallar för indikeringar, alltså det är händelser som händer. Det kallar vi på fackspråket för indikeringar. Händelser, de skulle vara i Råcksta inom en sekund, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Och det var extremt, och då ska man komma ihåg att de här indikeringarna, de här mätvärden, de ska alltså passera ett antal datorer och gå på många olika kommunikationslinjer, och så ska det komma fram till den nationella driftcentralen inom en viss tid. Nu kan man ju få intrycket av att du jobbade på Vattenfall. Ja. Men så var det ju inte. Nej. Du var ju på andra sidan, ja. Eller hur? Ja, nej, jag var på ASEA. Och egentligen, om man ska vara helt korrekt, så var det ett dotterbolag till ASEA. Men det kan vi lämna därhen, tycker jag. För det fungerade hela tiden, det här dotterbolaget, som en del av ASEA. Men under några år så hade vi ett gemensamt dotterbolag med Ericsson. Men det fungerade hela tiden då också, som det var en del av ASEA.
Så vad hände? Vattenfall hade de här kraven. De hade det här önskemålet och sen så hade de 100 miljoner. Nej, det hade de ju inte. Inte då. Men då gjorde man som man alltid gör på Vattenfall. Då tillsatte man massor av utredningar som skulle titta på hur ska vi nu tackla det här problemet? Hur ska vi kunna lösa det här och så vidare? Och då fanns det, det kan jag väl berätta, för det är ju ingen hemlighet om det. Då fanns det på Vattenfall lite olika fraktioner. Och då fanns det en väldigt stor avdelning som var helt dominerande på Vattenfall som hette avdelning B, som stod för all utbyggnad. Och eftersom man hade byggt och byggt i nästan 100 år så var det liksom Vattenfall var egentligen ett stort byggföretag. Och att sen lyckades producera lite el och man kunde sälja det, det var lite underordnat. Så den här B-avdelningen, som de hade en väldigt bra, en vidsynt och klok chef. Han hette Ingvar Wifstad på den tiden. Och han lever inte längre. Och han var liksom högsta chefen, han var egentligen, alltså Vattenfall hade ju en generaldirektör som hette Jonas Norrby då, men i realiteten så tror jag det var den här Ingvar Wifstad som körde butiken. I alla fall så var det så att ASEA och Vattenfall hade ju då haft under många, många år fantastiskt tajta band och gjort väldigt mycket tillsammans. Och det är ju egentligen Vattenfalls krav på ASEA som har lett till ASEA har blivit ett internationellt storföretag i den här branschen. Utan de här samarbetena med Vattenfall så hade förmodligen aldrig ASEA funnits. Och i den andan så blev det då så att när Vattenfall hade funderat ett tag själv så tog Vattenfall kontakt med ASEA genom den här Ingvar Wifstad och frågade om inte vi kunde hjälpa till i den här utredningen och kanske bidra på något sätt. Och det gjorde vi. Kan väl också säga då att 1969 så startade man på ASEA en avdelning som hette datoriserad processstyrning. Och då hade ASEA tre stycken beställningar på sådana här driftcentraler. Dock bara en inom kraftindustrin. Det var de andra två var inom processindustrin. En i ett pappersbruk och en i Oxelösunds Götvalsverk. Och då tyckte ledningen på ASEA att det här är en teknik som kommer och det här måste vi hålla oss framme på. Så de bildade då 1969 en avdelning för datoriserad processstyrning. Och precis och då blev det 30 personer som 35 personer som kom in i den här avdelningen som höll på med de här projekten och lite annat folk också. Jag kom också in i den här avdelningen. För den här tiden så är du väldigt ung. Ja. Hur gammal är du ungefär? Ja, jag är född 45 och jag började på ASEA 1968 och gick sånt här elevingenjörsår. Och sen började jag på den här avdelningen. Den nya startade avdelningen. Precis, du var ju då 24 år gammal och var väl industridoktorand, va? Ja, det blev jag. Det var ju inte då, men det blev ju 1970. Det var inte det första jag blev. Det tog några år. Men hur som helst så fick ASEA då en beställning ifrån Sydkraft på att göra en datoriserad driftcentral nere i Sydkraftsregionen i södra Sverige. Och den tekniken vi hade använt fram till dess, det var någonting som vi kallar för punkt-till-punkt-förbindelse. Så det innebar att om man hade sin driftcentral så hade man en speciell kommunikationslinje ut till den här fjärrkontrollterminalen. Och den användes bara till den. Och då blir ju många sådana där då, för man har mycket sådana här terminaler som vi kallar det för utspridda, och då blir det mycket kommunikation. Och kommunikation var på den tiden, det var dyrt. Det var väldigt dyrt. Va? Och de där terminalerna var ju också dyra i och för sig. Va?
Så det som alltid har varit billigaste har varit själva driftcentralen. Det är bara en dator och en bildskärm. Så att det har alltid varit billigast. Men i alla fall så för att då få ner kostnaderna. Det fanns ju också ett krav då ifrån användarna att de vill ju helst inte vara, om man nu tappar kommunikationslinjen på en sån här punkt till punkt förbindelse, så vill man ju helst ha ett alternativ. Annars blir man ju av med all information från det stället. Och det enda alternativet som fanns var att man gjorde dubbla kommunikationslinjer. Då blev allting dubbelt så dyrt. Och så kom Sydkraft och skulle bygga ett helt nytt system i södra Sverige. Och då tänkte vi till, vi fick den beställningen. Och då tänkte vi till ihop med Sydkraft att vi skulle få se om vi kunde lösa den här kommunikationen på ett annorlunda sätt. Och det gjorde vi då. Så då byggde vi istället en ring runt alla de här fjärrkontrollterminalerna. Och så hade vi någonting som vi kallar för slingvändare i de här fjärrkontrollterminalerna. Så normalt gick kommunikationen liksom på samma sätt hela tiden. Men om det blev stopp i kommunikationen så vände den och gick på andra hållet. Och det kallade vi för slingvändare. Vi var väldigt stolta över det. Och det innebar ju att då höjde vi ju redundansen. Vi fick ju två möjligheter till priset av en. Och det här var liksom första embryo till att se om man kunde komma ifrån den här dyrbara lösningen med punkt till punkt förbindelse. För att den som kan sin internethistoria vet ju att runt de här åren så händer ju en väldigt stor sak. Det är ju egentligen ARPANETs födelse, eller internets födelse. Ja. ARPANET som är internets förfader. Ja. Och lite grejen med internet än idag är ju att det är decentraliserat. Ja. Det är ju ett nät och inte bara punkt till punkt. Ja. Så jag skickar tillbaka bollen här till dig, för att det här hänger ihop med det svenska elnätet. Ja, det hänger verkligen mycket väl ihop, för att då blev det också så här att Vattenfall var ju då intresserade av att hitta en annan lösning än punkt till punkt förbindelse. Och det blev så här att jag var ju inne och talade lite grann om de här utredningarna, vi var med i sån här utredningar. Och den här datadelen på Vattenfall, alltså inte den här byggavdelningen, utan fanns en dataavdelning också. De ville göra sina utredningar själv. Och de ville egentligen, om man får säga så, men så var det, de ville egentligen inte ha med ASEA att göra. Så de tillsatte egna utredningar och de blandade in två stora konsultföretag i Sverige. Ett som hette Teleplan och ett som hette Systicon. Och de gjorde väldigt mycket utredningsarbete. Hur man skulle lösa hela det här problemet. Det visade sig ju ganska fort då att Vattenfall ville inte ha punkt till punkt förbindelse. För skulle vi kunna leva upp till deras enormt hårda krav så skulle vi fördubblera allting minst en gång. Och det skulle bli oerhört dyrt. Så det låg ju liksom i luften då att då skulle vi, kan vi göra ett nät, ett kommunikationsnät, ett maskat kommunikationsnät. Och då fanns det ju vissa tankar att man kanske skulle kunna göra som vi hade gjort i Sydkraft, och vi tittade rätt mycket på det. Istället för att ha en slinga som man hade i Sydkraft så skulle man kunna ha en slinga i södra Sverige och en i Mellansverige och en i norra Sverige. Så vi hade tre slingor, men det blev fortfarande ganska dyrt och det var inte riktigt bra. Så det som då hände, det var att det här utredningsarbetet det pågick och det blev mer och mer intensivt. Och så gick Vattenfall ut med en offert för frågan. Och det var faktiskt, om jag kommer ihåg rätt, det här är ju länge sedan. Så att det finns ju viss risk att jag har glömt en del, men jag tror jag är korrekt när jag säger att det var 15 stycken företag som offererade för att kunna leverera det här systemet. Och det var ju nästan bara amerikanska företag. De låg ju före oss i allt som hade med datorteknik och datakommunikation på den tiden. Det gör de inte längre, men då gjorde de det.
Och vi var ju ganska, som ni hörde innan här, så var vi rätt så nybörjare. Vi hade ju inte hållit på så länge med sånt här. Va? Så att vi borde ju liksom, vi borde ju bli sist i den där, om man ska vara helt korrekt, va? I den här utvärderingen. Och det slutade med att vi fick det här kontraktet. Och i början, så 1972 på hösten, så fick vi något som kallas för letter of intent. Och det betyder ju att Vattenfall går ut och säger till alla som har tävlat om det här kontraktet att vi har för avsikt att ge det här kontraktet till ASEA. Men vi är inte riktigt färdiga än. Så att, men ni behöver inte hålla på och störa oss nu, för nu ska vi se om vi kan lösa de återstående frågorna. Men det kallas för letter of intent. Det är väldigt vanligt i sån här typ av upphandling. Men du har sagt att ni egentligen inte var kvalificerade. Alltså, men att ni fick det ändå, ja, det här avtalet med, ja, alltså det, nätet. Det är ju min bedömning. Alltså, sen i efterhand kan jag ju säga, när vi har verkligen sett hur allt gick, så var vi ju superkvalificerade. Men då när man tog det här beslutet. Och då är det alltså, det här gjordes upp emellan Curt Nicolin, som var vd på ASEA på den tiden, och Vattenfalls högsta ledning, med tillstånd i det tysta från regeringen. Det här var alltså, som så många gånger tidigare i historien, så har ASEA och Vattenfall gjort sån här affärer. Så det här var någonting som jag kallar det. Det här är inte alla som uttalar så här tydligt som jag gör nu. Men det här var ett så kallat teknikupphandlingsprojekt. Och förmodligen det sista som fanns mellan Vattenfall och ASEA. För efter det har det inte varit några. Men vilken förebild var det nu för det här? Jo, då var det så här att då höll vi ju på och skulle se om vi kunde lösa det här. För att vi var ju inte färdiga då när vi fick det här letter of intent. Och då höll vi på och skulle se om vi kunde hitta någon sån här någon typ av maskat kommunikationsnät som skulle kunna lösa Vattenfalls otroligt tuffa krav. Och då var det ju också så här att vi unga ingenjörer då, vi var ju intresserade av vad som hände ute i världen. Så vi läste ju mycket tekniska tidskrifter och artiklar och så vidare. Och då fanns det ett projekt i USA som hade hållit på några år. Och som redan då, 1971, kallades för ARPANET. Och bakgrunden till det projektet, det tycker jag är ganska intressant, och det tycker jag man ska nämna här också. Det var det amerikanska försvaret. De ville ha ett datakommunikationssystem som där alla kommunikationsnoder hade samma hierarkiska nivå. Så ingen kommunikationsnod fick vara beroende av någon storebror som kunde styra trafiken. Utan trafiken skulle styras helt individuellt av varje nod. Och anledningen till detta, det var ju att om man nu, som man tidigare hade haft, så hade man ju haft en storebror som var någon master som talade om att det meddelandet ska gå där och där och där. Och slog man då ut den där masterstationen, då hade man ju ingen kommunikation. Så det är ganska intressant. Och det här projektet, det la alltså amerikanska försvaret ut till en forskningsinstitution som heter ARPA. Och det är alltså institutionen som heter ARPA. Och sen så skulle de börja jobba med det här. Och då, för att då ha någonting att leka med, så byggde man ett nätverk emellan ett antal universitet i USA. Och det nätverket kom att kallas för ARPANET. Och i det här projektet så kan man väl säga att det var rent tekniskt, så var det två saker som man skulle åstadkomma. Man skulle göra någonting först som heter message switching. Och det i princip kan man säga att det är precis som ordet säger, att man switchar meddelanden. Och det gick till på det sättet att man slår itu ett meddelande i bitar. Och så skickar man en bit i taget. Och det kan gå över flera,
flera kommunikationsledningar och flera sträckor. Och sen i slutändan så sätter man ihop det här till det ursprungliga meddelandet. Det som kallas för message switching. Än idag är det så det funkar. Ja, nu har de i och för sig döpt om det till packet switching. Men det hette då på den tiden message switching. Jag vet inte varför de har döpt om det. Det är nog skit. Nu kallas det mer för packet switching. Och det kan man säga att ARPA-nätet i det här ARPA-projektet så lyckades man med detta och man gjorde de första riktigt positiva testerna 1969. Och det uppmärksammades ganska mycket i massmedia när de hade 40-årsjubileum för det där. Den stora eldsjälen i det här projektet, det är en person som lever fortfarande som heter Leonard Kleinrock. Och han var professor, han är ju pensionär nu, han är några år äldre än vad jag är. Han var professor på University of California i Los Angeles. Det kallar vi för UCLA. Så det är förkortning på det universitetet. Och han var professor där i computer science. Och det var han som låg bakom det här message switching-konceptet. Och det var han som fick ta den stora äran av det här. När de hade 40-årsjubileum. Den andra delen som är det här är ju ganska enkelt. Alltså det tycker man ju nu när man har sett det. Det här är ju ganska enkelt. Den andra delen som de skulle göra också i ARPA-nätet. Det var ju liksom hur ska man sköta den här kommunikationen. I det här maskade kommunikationsnätet. Och då är det ska jag väl visa någon bild här som... Ska se om jag har den här. Jag har den på flera ställen. Jag tar på mig brillan. Jo, då är det så här att nu har vi ett kommunikationsnät som består av många punkter. Och meddelarna ska gå genom många sådana här kommunikationsnät. Eller kommunikationspunkter. Och så var ju tanken då också att de här meddelandena... Det är varje nod själv som ska bestämma hur man skickar det här vidare. Och då kan man jämföra det här med, för det här tycker jag är en intressant jämförelse, att på den tiden så hade vi någonting som hette circuit switching. Och så hade vi någonting som hette message switching, som vi precis har pratat om. Och circuit switching, det är det man hade i telekombranschen. Och på den tiden, man har det inte längre, men då hade man det då, va? Och när man då petade på den här petbojen så sa det klick, klick, klick in till en närmaste telefonstation. Och sen sa det klick, klick, klick där så kopplar man till nästa telefonstation. Och så sa det klick, klick, klick där så kopplar man till nästa telefonstation. Och så till slut så ringde det då hos den man ville komma i kontakt med. Och när den lyfter på luren då har man en etablerad kommunikationslinje fysiskt hela vägen från sändaren till mottagaren. Det kallar vi för circuit switching. Message switching, det är precis raka motsatsen. Det är som man gör i posten. När du skickar ett brev så går du ut och kastar det i brevlådan. Eller lägger det försiktigt i brevlådan. Och sen så kommer gubben och tömmer brevlådan. Och så börjar de att sortera där. Ah, det här ska söderut. Så skickar de, lägger de allt som ska söderut i en hög. Och så skickar de det med tåget 10 mil söderut och sen rotar man runt i den där postsäcken igen. Ja, det här ska ditåt och det där ska ditåt och det där ska ditåt. Och så håller man på så ett antal gånger tills man kommer till Västerås då, om det är det. Och då står de där och sorterar upp att det här ska till min adress och så vidare. Och det är precis det som är message switching. Och det var precis den här tekniken som man ville försöka åstadkomma. I ARPA-nätet och i överhuvudtaget. För kunde vi göra den här tekniken så vi kunde få de här postgubbarna att sitta i de här noderna och bara bestämma att vi ska gå den linjen och den linjen och den linjen. Och det är då att illustrera till exempel på den här bilden. Om vi nu är där står Harsprånget. Harsprånget är en vattenkraftstation i Luleälven. Och då har i Harsprånget så finns det då en sån här fjärrkontrollterminal.
Det är ett datasystem. Jag har bilder på det också om det är intressant, men det är det kanske inte. Och då skickar den information till den närmaste knutpunkten i det här maskade kommunikationsnätet. Och då ser vi att den här informationen, den ska kanske till det här kan vara också den här driftcentralen. Mm, och då har man ett problem här. Där är två linjer som går ut ifrån den här knutpunkten. Ska jag gå den eller ska jag gå den? Och då väljer man att gå den och så gör man samma val här och så kommer man dit så småningom. Och på samma sätt när man ska skicka ut här så går det likadant. Men det finns lite olika vägar att ta. Ja, lite det beroende på ja. Det är det situationen. Det är det som är, nu är det intressanta. Nu har vi ett nät som där det finns alternativa vägar. Och om det här nu ska vara bra, den här mekanismen som väljer, så ska den ju välja väg så att man på snabbaste sätt kommer fram till slutdestinationen. Och man ska ju undvika hårt belastade kommunikationslinjer. Man ska ju framförallt undvika noder som är utslagna, som är döda. Det sånt händer ju att datorerna lägger av. Ja, men det är precis som en GPS kanske väljer visst. Bort när det är trafikstockning någonstans. Så är det. Det är precis så. Va? Och den här metodiken att göra det här vägvalet, det kallas på fikonspråket för routing. Alltså, och det man ville ha nu i Vattenfall och säkert på alla andra ställen också som håller på med det här. Man ville ha en adaptiv routingmekanism som själv kunde bestämma vilken väg är den snabbaste vägen att komma fram till. Och då ska systemet själv uppfatta att här har vi för mycket last, det står för mycket i kö åt det hållet till exempel, och då väljer vi en annan väg. Och det ska själv upptäcka om man kanske inte ens kommer fram på den andra vägen. Det kan ju vara datorer som är utslagna. Och hela det här är oerhört viktigt. Det här måste man lösa, det här problemet. Men detta fanns ju i ARPANET, sa de ju. Ja, de sa det, ja. Men då, om jag ska göra historien lite längre så får jag börja med att de här andra som utredde det här åt Vattenfall, de här Teleplan och Systercon. Det var en kille på Teleplan som jag efteråt blev faktiskt väldigt god vän med. Han lever inte längre, men han heter Anders Karlsson. Han blev så småningom vd för det här gemensamma forskningsbolaget mellan Ericsson och Televerket. Men i alla fall, han var upphovsman till en metod som datagänget på Vattenfall väldigt gärna vill ha. Den kallades för Roche Noir. Och det var lite inspirerat av... Det, man satte alltså en färg på meddelandet, röd färg till exempel. Och så skulle det få gå på röd linje så länge det fungerade. Och sen så om det inte kom fram så bytte man färg. Det är precis som i politiken. Så då fick det gå på vit linje. Och så hoppades man då att det skulle leda någonstans. Det ville man verkligen ha. Och det fightades de för. Och vi kunde då från ASEA sida kunde visa att det där var inte alls speciellt bra. Det krävde för att det skulle fungera att man hade två helt disjunkta vägar, röd och, men det var ju omöjligt. För röd och vit gick ju, de delar ju linje ibland, va? Och då var det liksom kört. Och dessutom, det var inget bra. Och då man fick ju ladda ner hela den här informationen i de där knutpunkterna. Och det var inte alls bra. Och då vi på Vattenfall, vi gjorde någonting annat. Vi läste ju litteraturen. Och vi fastnade ju där för det som publicerades ifrån ARPANET:et. Och då sålde ni in det här som du berättat här för... Ja, så småningom. Vi hade då vi läste ju allt som de skrev om ARPANET:et och de hade ju då löst det här 1971 så publicerar Leonard Kleinrock en artikel där man i princip har löst det här problemet, det här med routing. Mm. och
Och vi tyckte det var väldigt intressant då, överhuvudtaget. För vi hade ju inte funderat så jäkla mycket på hur vi skulle kunna lösa detta. Utan vi var bara fascinerade av att kunna göra så här så att vi skulle kunna uppnå de här kraven. Och då, jag hade mycket kontakt med Leonard Kleinrock. För du kontaktade honom helt enkelt. Ja, det gjorde jag. Och vi skrev ett antal brev till varandra och så vidare. Och sen då innan på våren 1973 så då hade vi fortfarande här letter of intent. Och vi trodde så väldigt mycket på den här APA-metoden. Så att så vi frågade Leonard Kleinrock om inte han kunde komma över till Sverige. Och så träffade vi då ledningen från ASEA och ledningen på Vattenfall träffade Leonard Kleinrock. Ja, jag var också med, jag var ju inte någon chef då. Men jag var ju som höll i det här. Och Leonard Kleinrock är en utomordentlig säljare. Han skulle kunna sälja vad som helst. Och han hjälpte oss att övertyga Vattenfall. Trots att de här teleplan och den här datasidan. Så Ingvar Wifstad och hans närmaste man som heter Hans Tillberg, han lever inte heller längre. De bestämde att vi kör på det här. Vi kör på den här appan-metoden. Hur kändes det för dig nu? Ja, det så vi skrev kontrakt då, eller de skrev kontrakt. Vi fick det här kontraktet då som var i den här storleksordningen som vi har pratat om. Det fick vi 1973. Jag vet egentligen inte vilket intryck eller vilken roll Kleinrock gjorde, men jag är av den bedömningen att det underlättar i alla fall att han var där och hjälpte oss att argumentera. Så det han sålde in var egentligen internet? Ja, internet fanns inte. Nej, precis, men det som kom att bli ja, internet. Det kan man säga. Och det var övertygande. Ja, alltså det kan vi komma tillbaka till sen. Det han sålde in, det var det man hade gjort på ARPANETet och det var message switching och en adaptiv routing. Det var ARPANETet. Allt andra som nu är internet, det är faktiskt lite mer. men i alla fall så blir det också så här att till skillnad från ARPANETet så var ARPANETet var ett forskningsprojekt. Och det fanns liksom ingen riktig, ja, det fanns ju ingen riktig uppdragsgivare egentligen, utan det var ju forskare fick hålla på där och leka, om man får säga så. Det får jag väl säga, för jag har ju varit professor i 34 år, så jag kan väl kalla det för att leka. Ja. Men medan vi då, från ASEA:s sida, vi hade ju ett kommersiellt åtagande som var på vanligt sätt med böter och vi skulle uppfylla vissa saker och tidpunkter och det var ju stentufft. Ja. Så då bestämde man på ASEA. Och det tror jag faktiskt bestämdes på väldigt hög ort. Det är säkert, det var säkert Curt Nicolin själv, för han blev också engagerad i det här. Han var för övrigt en fantastisk ledare, men det hör ju inte till det här. Men det måste jag få säga någon gång. Vad heter det? Så då bestämde man att vi måste ju förvissa oss om att det här fungerar. Vi kan ju inte köra det här och bara tro på ARPANETet och göra precis som dem och så står vi här med skägget i brevlådan om några år. För det hänger ihop med den här, ja. Va? Och då bestämde man sig från ASEA:s sida att vi måste så bra som möjligt, det fick nästan kosta vad som helst, måste vi kunna simulera och se vad som egentligen händer i det här nätet. Vi hade ju aldrig byggt sådana nät. Och vad händer nu? Och då fick jag den uppgiften att jag skulle se om man kunde simulera det här. Och då hittade jag ett programmeringsspråk som hette SimScript. Jag håller ju här ett ganska stort häfte. Ja. Nej, det här skulle jag kunna prata länge om, men det är faktiskt väldigt kul. I alla fall nu i efterhand.
Det här är programkoden. Programkoden till den sista. Hur många sidor är det? Ja, det är hundratals. Det var alltså, vi körde ju på den tiden med kort. Man stansar ju kort. Och jag hade en sån här kortlåda som var största modellen. Den var precis att det här programmet rymdes i den. Och det här, den här som jag har sparat, det är den sista körningen i modellen. Det var, står det 740128, ja, står det här. Version, ja. 2.0. Ja. Tidas T-modell. Ja, Tidas T-modell. Segrell. Ja. Och så är det, ja, siffror, ja, och det bokstäver mycket, i mängder. Ja. Och så är det hela koden. Och det, jag måste ju få berätta då också att det här, på den tiden så hade vi en stor, bamsestor teknisk dator, för tekniska beräkningar, en dator på ASEA som heter GE625. Och jag tror faktiskt att det var en av de kraftfullaste datorerna för tekniska beräkningar som fanns. Alltså det, man måste ju tänka att det här var länge sedan. Va? Och det var, den invigdes några år innan jag började jobba med det här. Och då var kungen där, och den gamle kungen Gustav VI, han var där och invigde, och jag har en del fotografier från hur det där gick till. Men skitsamma. Då var det i alla fall så att då satt man där med sin låda. Och så fick man skicka den med posten till datacentralen som var på huvudkontoret mitt i Västerås. Och så i bästa fall så fick man tillbaka den där lådan dagen efter med en körning. Och det där var ju ganska ineffektivt, för det innebar ju att man kunde inte göra mer än en körning om dagen i bästa fall. Och då visade det sig att i källaren under den här datacentralen så fanns det arbetsplatser. Och då kunde man sitta där och jobba och stansa och ändra och ha sig. Och så på nätterna så kunde man gå upp i datacentralen och så kunde man säga till de där som kan inte köra min låda. Så gjorde de det. Och det ökar ju effektiviteten otroligt mycket. Då kunde man ju köra 10-20 gånger på en natt. Så jag har suttit i den där jäkla källaren i åtminstone i ett halvår. Varenda natt. Men det man kan säga att det du gjorde här var, ja, att du simulerade ARPANET. Ja. Fast i mycket större skala. Ja, jag simulerade. För ARPANET var ju det här lilla forskningsnätverket. Ja. Och det här var hela Sverige. Ja. Alltså det jag gjorde, det var att jag byggde en modell av det här Tidasnätet. Och för den speglar ju inte ARPANET, utan den speglar ju precis våra knutpunkter, den informationen som fanns och våra de här fjärrkontrollterminalerna och allt det här. Allt det där fanns ju, så det var i modellen. Så vi byggde ju upp en modell av hela det tilltänkta Tidasnätet. Och det som jag sen gjorde, det var att för det första så tog jag den här packet switching metoden, men den var ju allmänt känd då, så det var ju inget konstigt, men det var ju precis den de hade i ARPANET. Och sen när vi fick det här kontraktet så skrev jag ett brev till Kleinrock igen och frågade om inte vi kunde få deras routing-algoritm, som de hade i ARPANET. Han hade publicerat den, men publikationen är ju ofta så när man publicerar så är det ska ju liksom vara en artikel, och då skriver de inte ut riktigt allt. Va? Så att vi fick hela algoritmen, det är ju faktiskt ganska fantastiskt. Han skickade den till mig. Och då tog vi, och vi var ju helt övertygade om att det här, det var ju, gick och sa till alla att vi gör som ARPANET. Ja. Och så programmerade jag in den här routingmekanismen. Och så började vi ju köra. Och då upptäckte vi ganska snart att det fungerade inte. Hur kändes det? Det kändes för jävligt. Rätt ut sagt. 100 miljoner. Ja, och du vet, jag är ung ingenjör och liksom, vi hade ju mer eller mindre satt vår heder i pant på att det här skulle funka. Vi trodde ju på det här, va? Och det som hände då med ARPANETs routingmekanism, det var att det fanns möjligheter, jag kan förklara det sen, men det är ju egentligen det här som är pudelns kärna överhuvudtaget. Det fanns möjligheter då att man skickade ut meddelande i nätet som gick emellan knutpunkter, fram och tillbaka mellan olika knutpunkter, och de kom aldrig fram till slutdestinationen. Och
det som händer då, det är ju, och det går ganska fort när det här börjar, för man har ju relativt begränsade buffertar i sina knutpunkter. Så man kan ju inte lagra upp för många meddelanden i de här knutpunkterna. Så efter att det är för många meddelanden som seglar omkring så här, för det genereras ju hela tiden massor av nya meddelanden, nya mätvärden och vad det nu är. Och det som då händer, det är att då fylldes de där buffertarna upp och då kollapsar hela nätet. Så, det, så där stod du? Där stod vi då, ja. Eller jag. Ja, och det var ju för jäkligt. Hur skulle vi nu göra? Skulle vi nu gå till Vattenfall och säga att det här funkar inte? Och ta den där Rochenoir-metoden istället. Men den hade inte heller funkat, för det hade vi kollat på annat sätt. Så det du egentligen fann här var att ARPANET skulle inte funka om man skalade upp det? Nej, det är precis rätt. Det kan man säga. Det var alltså pingpongnät. Pingpong, det kallas för pingpong. Det är inte jag som har hittat på det, va? Utan det har det döpts till nu. Pingpong-effekt. Att det blir. Och då fick man ju sätta sig ner och fundera. Hur ska vi kunna lösa det? För fortfarande var det ju jätteviktigt att det var varje knutpunkt själv som fattade de här besluten. Och så det fick inte liksom vara någon storebror inblandad som såg allt det här och styrde trafiken. Och då gick jag igenom, eller jag var ju inte helt ensam, men vi tittade då liksom exakt vad som händer med i den här ARPA-problematiken. Och då upptäckte vi ganska fort varför det blev så här. För det kan ju säga så här att den tekniken som de hade i sin routing, den måste ha varit tillkommen i, det är i alla fall inga som har reglerteknisk bakgrund som har varit inblandade. För att, och jag är reglertekniker själv, så att, för att det var inte så himla svårt att förstå varför det inte fungerade. Däremot så var det ju inte lika lätt att hitta någon metod som skulle kunna lösa det här problemet. Och stoppa pingpong-effekten, ja. Helt enkelt. Och det som då vi gjorde då, det var att vi gick tillbaka liksom till de grundläggande källorna i sån här reglerteknisk teori, va? hur man angriper just såna här stora problem där man ska titta lite både framåt och bakåt och så vidare. Och då fanns det liksom ett koncept som heter dynamisk programmering. Jag tror inte det används längre, men det var ganska inne på den tiden. Och det skulle leda alldeles för långt att prata om det. Men i alla fall, det gav fröet till en lösning som i efterhand ter sig väldigt enkel egentligen. För att jag vet inte om det här är intressant, men jag har en del bilder och det är kanske inte så intressant. Men, jo, men berätta, vad var det som du fann? Nej, det var alltså att hela hemligheten med routingmekanismen, det är att i varje nod så finns det en tabell som kallas för fördröjningstabell. Och den har lika många rader, den här tabellen, som det finns noder i nätet. Och den har lika många kolonner som det finns utgående linjer i den där noden. Och i varje sånt där kryss så har man en uppskattning av tiden det tar för att komma till slutdestinationen. Allt det här står i den här artikeln som du har fått. Och det som då händer är att om det här ska fungera så måste varje nod tala om för alla sina grannar hur i princip den noden ser på omvärlden. Och det här kallas för routing-trafik. Och det är en trafik som måste ha högsta prioritet i nätet. Och i tidens nätet så körde vi routing, jag tror var femte sekund, alltid. Var femte sekund så talar varje nod om för alla sina närmaste grannar. Så här ser livet ut hos mig. Och då gör man ett extrakt av den här tabellen och skickar över det till den grannen. Så om jag är den här noden här, om jag sitter i den här noden och det är min granne,
så ska den här grannen skicka över. Det är en av mina grannar. Då ska han skicka över hur han upplever information, hur det ser ut här. Så skickar han över den här informationen. Så använder jag den här för att uppdatera min egen tabell. Det man gjorde i ARPANETet, det var att man drev det här alldeles för långt. Och det var att han tittade runt så här. Och valde ut kortaste vägen till alla slutdestinationer. Och skickade över det till sin granne. Det betydde att han skickade över informationen hur han ser på nätet. Även till den som hade frågat efter det. Som visste mycket mer. Så det blev något väldigt konstigt. Och det betyder ju liksom att det var ju det första. Och det är det här som ger upphov till den här pingpongtrafiken. Det blir för mycket information. Nej, det blir ju alltså felaktig information. För att den lurar ju systemet. Den tror ju då att grannen vet mer än jag själv. Och mig själv. Mm. Ja. Och allt det där framgår i den här artikeln. Och det som jag gjorde då, det var ju att jag införde ett begrepp som jag kallar för split horizon. Så när den här grannen uppdaterar den här, så skickar han bara information hur han ser på livet bortom den här. Och det kallas för split horizon. Och det var helt, och det blev lite mer komplicerat att räkna ut de här informationen, men det är egentligen försumbart. Och detta löste problemet? Ja, detta löste problemet med pingpongtrafiken. Så då stod ni där och hade löst problemet, ja. Och kunde sätta igång det här datanätet. Ja. Men vad hände sen då? Det här var ju ändå en upptäckt som fler kunde ha nytta av. Ja, nej, men jag kanske också ska säga att i det här sammanhanget så gjorde vi mycket mer. Så att vi tog ju hela ARPANETets routingmekanism. Men där finns ett antal andra parametrar också som man kan laborera med. Men de är lite mer enkla att förstå. Men det ledde till att vi kunde göra vi kunde tuna in den här routingmekanismen så den var som gjord som han i handsken för tidsnätet. Så det blev alltså inte bara bra, det blev oerhört bra. Det blev supereffektivt. Man kunde visa sen efteråt att vi verkligen minimerade de tiderna och buffertar och allt sånt. Men här är du bara 27 år gammal, ja, när du gör detta. Ja. Och du skriver en artikel om det. Ja. Då blev det så här att då skulle vi ju, när vi hade upptäckt det här, det var ju fantastiskt. Det glömmer jag aldrig. Och att det fungerar. Det var en av mina större triumfer. Men samtidigt så var det ju så att vi hade ju legat ganska lågt med det här. För vi insåg ju att det kunde inte falla i god jord om vi talar om att det här funkar inte. Så till våra chefer så blev det nog mest en information om att det fungerar. Men samtidigt så skrevs det ju hela tiden om ARPANETet och så vidare. Och vi tyckte ju att det här är ju, vi har gjort någonting som inte de har insett än. Och då var ju gången på ASEA, och det är väl så i alla företag, att då skulle man ju söka patent. Så det gjorde vi. Eller det var jag. Jag var ju liksom ensam uppfinnare till det här. Så jag sökte då patent 1973 på det här. Och jag visade ju den här omslaget. Ja. Och sen fick jag en gratifikation då. Det tillhörde del i kollektivavtalet. Precis, du hade ju inte blivit... Nu vet vi att det inte blev något patent, nej, men nej. Du hade ändå inte blivit stenrik. Nej, nej. Det var 400 kronor. 400 kronor fick jag för det här, men det var standard. Så det var inte så mycket att säga om det. Och samtidigt så överlät jag rättigheterna till att säga. Men det var också enligt kollektivavtalet. Det är så man gör i företag. Varför blev det inget patent då? Det var så här då att på den tiden så ansåg... För det var två skäl till detta. Det ena det var att ASEA tyckte att det här låg långt ifrån core business. Och det är ju rätt. Det här sysslar ju inte man säger. ASEA bockar ju plåt och sådär va. Mest. Så det här låg långt från core business. Och dessutom så var på den tiden så var det då så att alla,
allting som låg nära det mänskliga intellektet. Det var nästan omöjligt för patent på. Så på programvaror var det i princip omöjligt för patent på. Och jag hade något år tidigare här hade jag gjort någonting annat som man bestämde sig för att man skulle söka patent på. Och det gjorde man också. Och det låg mycket närmare, det var något som kallas för en självinställande regulator. Och det sökte man patent på och fick efter mycket jobb beviljat i många, många länder i världen. Men, och det kostade skjortan och det gav egentligen ingenting. Men det visste man inte från efteråt. Och så då bestämde man sig i alla fall för att vi söker inte, vi avbryter det här, vi gör inte patent av det här. Och då blev det... I det fallet var det då fritt fram att publicera. Då gör man ju så att då publicerar man ju för att inte någon annan ska få patent. Framförallt om man ser det med företagsledningens ögon. Men jag var ju intresserad av att få publicera det här. Och då visade det sig att då fanns det en konferens som gick i Stockholm som heter ACCC. Som... Jag la det här pappret här någonstans. Ja, det ligger här någonstans. Jag kan hitta det. Det finns ju mycket dokumentation som styrker det här du säger också. Kan du påpeka att det är patentansökningar och det är artiklar och brev. Här är det då. Det var en konferens som gick i Stockholm. Den finns fortfarande i ICCC. Den gick i augusti 1974. Och då publicerade jag en artikel då där. Och på den konferensen, den var ju lite svensk inspirerad. Så på den konferensen så var det Televerkets tekniska direktör som var programansvarig. Han hette Torsten Larsson och han lever inte längre. Och det gör ju nästan inga som var med. Nej, men det här är ju verkligen så gammal internethistoria man nästan kommer faktiskt. Ja. Och han blev väldigt imponerad av det här. Så han sa att det här måste lyftas upp på en högre nivå. Så då ordnade han så att det här pappret skickades till någonting som heter IEEE. IEEE var då... Det kanske inte längre, men de på den tiden hade de status till att vara vetenskapligt det mest avancerade som fanns inom ingenjörsområdet, speciellt inom electrical engineering och data. Så då har de, deras publikationer kallas för transactions och det anses väldigt fint om man får en sån här publikation antagen i transactions. Det är fortfarande anses väldigt fint så att ofta för dagens doktorander så får de en sån här artikel publicerad som i transactions så är de godkända med sin doktorsavhandling. Så det var väldigt fint. Och då publiceras den här artikeln i Transactions of Communication 1975. Och där står också historien här att den var först i det där ICC och sen fick den bli reviewad och fick jag ändra lite och sen så blev den antagen och kom som publikation. Och kan läsa upp rubriken? Ja, det heter A Routing Procedure for the TIDAS Message Switching Network. Och det intressanta med den här artikeln, om man nu får säga det, är jag som har skrivit den, men det är att den, för det första så talar jag om varför man gjorde det här. Varför Vattenfall gjorde det här. Det är ungefär det vi har pratat om innan. Och sen så talar den om vilka problem man ville ha löst. Och sen går den igenom alla sådana här routingmetoder som finns. För det fanns ju flera stycken. Och varför man då valde den här adaptiva routingen. Och så talar man då om också att det här har man gjort i appanätet. Den är ju väldigt öppen skriven. Här står ju allt vad man gör i appanätet. Och så jämför man på slutet hur den här routingmekanismen fungerar i TIDAS jämfört med ARPANETet. Och Leonard Kleinrock framhålls ju här och så vidare. Så det är ju liksom en bild verkligen på dig där på slutet öppna kort. Ja.
Och det som då hände med Leonard Kleinrock, det var att 1974, vi hade ju rätt mycket kommunikation till varandra. Och 1974 när vi hade den här konferensen i Stockholm, då skulle han egentligen kommit. Men han fick förhinder. Och när han då fick förhinder så skrev jag ett brev till honom. För då fick jag ju berätta. Alltså det var ju så här, det här var ju, det är så det fungerar i näringslivet. Vi fick ju liksom inte, vi fick ju hålla truten med vad vi gjorde. Tills det här patentgrejen var utredd och sen fick jag publicera. Nu fick jag, så jag fick inte ens berätta för Kleinrock vad vi hade gjort. Va? Men när vi fick publicera så fick jag berätta för honom. Och då skickade, eftersom inte han kom till den där konferensen, så skickade jag ett brev som du har sett till honom där jag beklagar att han inte kom, och så fick han den här artikeln istället. Och sen har han svarat på du som gjorde det. Det var det du tog. Precis. Så att Arpanets chef då helt enkelt. Han var forskningsledare, han var inte chef. Just det. Han, vad du som blev det av? Där är det. Han tar del av det som du har löst helt enkelt. Ja. Som du berättar för dem. Han tar del av det, och hur reagerar han? Ja, han reagerar. Han skriver ett brev till mig den 19 september 1974. Och då talar han om att han blev väldigt imponerad för det första. Men han var ju så där positiv av sig. Så att alla de där gulligullorden kanske man ska ta med en viss nypa salt. Men hur som helst, det är ju trevligt att läsa. Så han var jätteimponerad av vad vi hade gjort. Och så säger han då att han har själv upptäckt att de har tendenser till sån här pingpongtrafik i ARPANETet. Men, och han har funderat på hur man ska kunna lösa det, men han har inte kommit till någon lösning. Däremot så har han pratat med de som bygger ARPANETet. Det var alltså inte Leonard Kleinrock, han var vetenskaplig ledare, men det var ett företag som gjorde allt det här. Och det företaget, det heter BBON. Och det är ett företag som är inom ett sånt här, jag tror företaget finns fortfarande. Det är ett företag som sysslar med, det är ett forsknings- och utvecklingsbolag egentligen. Och de där tre bokstäverna BBON, det är grundarna. Och det hänger lite grann ihop med MIT. Det här företaget, så det är någon sån här grodföretag ifrån MIT-folk. Jag vet inte riktigt, men de byggde i alla fall det här ARPANETet. Och så har han då pratat med de där på BBN om den här problematiken. Och de var inte intresserade, står här i det här brevet, för de hade helt andra tankar om man skulle läsa den här routingmekanismen. Så att det inte skulle bli bra. Men han skulle stå på sig här, och han skulle se till att det här blev introducerat i ARPANETet. Och sen skriver han, sen är det en massa annat också han skriver här. Han uppmanar mig att jag måste publicera den här modellen. För den var han också imponerad av. Att man kunde göra så mycket med en modell. Så det gjorde jag också. Så 1975 så publicerade jag den där modellen, och den kom också in i Communications, fast den kom nog in 76, för den gick också en sån här tvåstegsraket. Men det finns ett till brev också som kommit lite på avvägar, va? Det finns ett brev till där han bara, egentligen bara bekräftar att nu har BBN tagit till sig den här tekniken. Men det är egentligen, det står här egentligen redan. Så att, och det där brevet i hela min jätteskörd och dokument, jag kan inte hitta det längre. Men det finns också. Men i praktiken, vad innebär det? Det innebär att man, i ARPANETet så införde man ju, om jag är rätt informerad, så införde man ju den här tekniken, samma teknik som vi hade. Och då upphörde den här pingpongtrafiken. Så om man ska sammanfatta lite, så att i ARPANET, som alltså internets förfader, så la man in den här tekniken som du kom på. Ja. Så. Det är ju en enorm upptäckt ändå, liksom enorm. Ja, visst är det. Men det var ju, alltså, man kan kalla det vad man vill, en förbättring men alltså det hade inte fungerat. Så den här routingmekanismen som de hade,
de hade inte behövt, alltså de hade ju redan sett det tydligen, för det skriver ju Kleinrock, men de hade ju inte sett det på samma sätt så, som vi för i tidsnätet, så hela nätet låg av, så att det var ju liksom det, och det kanske beror på att vi hade mindre buffert där och sådär, va, men hela nätet låg av, det bara blev svart, allt upphörde. Så vad tror du hade hänt då om du inte hade kommit på det här? Ja, det hade någon annan läst. Så att det är jag ganska, jag tror i princip den här läste, det fanns ju säkert många som satt och funderade på det här, va? Men vi var alltså först. Och det som gjorde att det här var extra kul, det var ju att det här blev alltså då utan tvekan, det har jag hävdat nu länge, och det är ingen som har sagt emot mig. Men jag kan ju inte bevisa det rent juridiskt. Men jag hävdar att Tidas nätet, det var världens första kommersiella internet. Kommersiella, för ARPANETet var ju före. Men kommersiellt så tror jag inte det. Jag vet inte, jag borde veta det tycker jag. Det som sen hände med allt det här, det var ju att det blev ju lite uppståndelse då när det här löstes och så vidare. Jag kommer ihåg att av någon anledning så fanns det någon frilansare på Sveriges Radio som hade fått nys om det här. Så han intervjuade mig och jag tror det var 1980. Tyvärr, jag letade i min almanacka och jag har någon konstig anteckning i januari 1980, det är säkert det. För det stämmer ungefär med min minnesbild. Och det blev ett program som sändes i Vetenskapsradion i Sveriges Radio. Och jag hörde programmet och det var relativt långt. Jag skulle gissa att det var mer än 20 minuter. Men då handlade det om Tidas? Och... Ja, det handlade om den här kommunikationsprincipen. Han var av någon anledning fascinerad av den här kommunikationsprincipen. Att man kunde göra sån här message switching med sån här adaptiv routing och sånt. Så det handlade inte så mycket om varför Vattenfall har köpt det här och så vidare. Utan han var intresserad av just den här tekniken. Men då, lyssnarna då kan ju inte ha varit, de hade ju behövt vara ganska insatta nischat intresserade. Själva internets framfart för en vanlig svensk. Här fanns ju inget intresse egentligen, eller inte ens de största entusiasterna. Om man tittar i alla de här broschyrerna som då skrevs, det skrevs mycket broschyrer från ASEA och även från Vattenfall. Så pratar de om den här kommunikationsmetoden, men det står ju inte, det står bara att de har en kommunikationsmetod som själv väljer väg. Ja, det står ju inte att det är liksom något, och till och med när Svenska Kraftnät gjorde om hela nätet, de har gjort om det flera gånger, så gav de ut en ny broschyr, det var då de gav ut den där tavlan också. Då står det också något sånt här att man har en det bara står en mening. Men just det faktum att ASEA, eller ABB som det heter nu, då, att de ligger bakom en sån här upptäckt ändå. Ja. Varför tror du att det har dröjt så länge innan vi sitter här till exempel och pratar och går igenom den här historien liksom, från början? Ja, nej, det är... Då i början på 70-talet. Och det här nätet, det togs ju i drift. Man började ju ganska tidigt att ta det i drift. Och sen byggde man ju ut det successivt. Och det var ju flera hundra sådana här fjärrkontrollterminaler. Man skulle göra ganska mycket. Så det tog lång tid att bygga alltihopa. Så det togs i drift, slutgiltigt i drift 75. Och det kan jag väl också säga att det hör egentligen inte riktigt hit. Men jag tycker ändå det är ganska intressant. Nu att, i och med att vi hade de här tabellerna som jag förklarade innan, så gjorde man ju redan från början de här tabellerna mycket större. Så i varje nod så har man ju inte, jag tror vi hade 20 noder i det verkliga nätet i början, men där har vi 50 noder i varje tabell. Och antal linjer tror jag vi har 20. Och det högsta vi hade tror jag var 5. Men vi har 20 linjer. Och det betyder med den här routingmekanismen som vi har, så
försöker ju den här routinginformationen att gå även på de där linjerna som inte finns och till de där noderna som inte finns. Och då uppfattar systemet det själva helt automatiskt som att de finns inte. Men så fort du kopplar in en ny linje så var det bara att sätta på, koppla in linjen. Så upptäckte systemet själv. Ja, nu har jag en ny linje. 30 sekunder var den i full drift. Och om du la till en ny nod i nätet, det tog 30 sekunder det också, så var den i full drift. Som om den hade varit med hela tiden. Så det betyder ju att det här igångkörningsarbetet och installationsarbetet, det var ju hur enkelt som helst. De kom en dag och installerade en ny och så bara kopplade de in, sen gick det. Man behövde inte ändra någonting och inte göra någonting. Och det här har ju Vattenfall, de tjänar ju så jädrans mycket pengar på det här. För det hade de ju räknat med skulle ta veckor att installera och sådär. Det här sköttes helt själv tack vare den här mekanismen. Ja. Om vi ska blicka tillbaka lite. Tidas blev ju ett jätteframgångsrikt projekt. Ja. Och det är fortfarande i bruk. Ja. Men det är med ett annat namn. Nu måste man skilja. När vi pratar om tid, så hela tiden i diskussionen här så säger jag ju Tidas. Men Tidas var egentligen två saker. Det ena det var Tidas T. Det är den här datakommunikationen och de här fjärrkontrollterminalerna. Det var allt utom själva driftcentralen i Råcksta. Den hette Tidas D. Och den levererade inte att säga, utan vi hade en underleverantör som hette TRW i Houston. Och det var de som levererade. Men vi levererar allt andra. Och Tidas T, alltså själva Tidas-nätet, det är fortfarande i drift. Och när Vattenfall delades upp mellan Svenska Kraftnät och Vattenfall, man delar ju på nätet och resten, så tog Svenska Kraftnät över kommunikationssystemet. Det är ju de som är överoperatörer i nätet. Och det är samma principer som styr fortfarande. Ja, och det som är intressant är ju att under den här resans gång så har de bytat datorer i knutpunkterna. Jag tror 4 gånger. Men det är inte så konstigt, för det var ju 45 år sedan vi började med det här. Så de har ju fallit för åldersstreck, så man har bytt datorerna. Men man har fortfarande kvar exakt samma programvara. Så den här routingmekanismen som jag har skrivit en gång i tiden, det är precis så man fortfarande kör. Och eftersom hela det där systemet är anpassat till liksom Tidas, till hela den nätstrukturen, men vi har ganska låga överföringshastigheter och vi har en del andra speciella krav som gör att man kan tuna in det så det blir riktigt bra. Det skulle liksom, om de skulle gå över till ett standardiserat internet idag, skulle bli mycket sämre. Så då har de inte gjort det. Men de funderar på det. Någon gång måste de göra det, säger de. Men om vi skulle sammanfatta det, allt vi har lärt oss här idag. Ja. Och om du själv skulle få sammanfatta din internethistoriska gärning. Liksom, hur skulle du, om du själv fick bestämma, vill jag bli ihågkommen utifrån vårt perspektiv? Det vet jag inte. Alltså det här är ju... Jag tycker ju det är ganska tråkigt att det liksom... Allt det här glömdes helt bort, det kan jag väl säga. Och det som gjorde att det här väckte liv igen, och jag själv glömde bort det, kan jag väl säga. Nej, jag har ju vetat det här i och för sig. Och internet fanns ju inte, och internet blommade ju liksom inte ut förrän man kom med webben. Och internet består av två teknikgrejer och webben. Och det är de här två teknikgrejerna som är message switching och routing. Det är teknikgrejen. Och sen webben kom ju långt, långt senare. Och först därefter så började vi ju prata om internet och det verkligen tog fart. Och det var ju många, många år senare. Men det är ju fortfarande så att de här teknikgrejerna, det är ju fortfarande de som är bärande för att den här kommunikationen ska funka. Och då kan man ju säga att vi glömde helt bort det. Våra chefer var inte, de hade nog inte ens någon aning om vad vi hade gjort. Inte ens på Vattenfall tror jag man fattade det här, utan de var bara nöjda att det funkar. Och sen glömdes det här bort och vi sysslar med annat. Och sen så har Vattenfall någonting som är ganska kul.
De har någonting som heter Kulturarvskommittén. Kulturarvskommittén heter det. Och det var... Det var, ja, de började rota i det här. Ja. Ja, alltså det var, om jag bara ska ge lite historia, så Jonas Norby som är väldigt samhälls... han lever ju inte heller längre, men han är väldigt samhällsintresserad och historieintresserad. Och under hans tid som generaldirektör, det var han ganska länge, så skulle man, bestämde man att man skulle riva Porjus kraftstation i Luleälven. Och det skulle ju vara ett helgerån. Det är en sån fantastisk byggnad som man blir ju nästan, man blir rörd när man kommer dit och tittar. Hur man kunde åstadkomma detta, det här är ju jättelänge sedan den byggde. Hur folk släpade allt material över myrarna då och byggde en kraftstation som ser ut som ett slott. Alltså det var någon riktig grej. Så han lyckades rädda den här kraftstationen och genom att hans startande som hette Kulturarvskommittén. Som kunde reda ut vilka värden det finns och spara den här. Så den blev alltså då K-märkt. Nu får man ju, och nu har de gjort om det till ett museum. Och det är helt fantastiskt. Jag har varit där många gånger och jag blir lika imponerad. Det är bara synd att det ligger så jädras långt upp. Så det är inte... Så genom Porjus så leder det vidare till att det tidas också uppmärksammades. Ja, sen har den här kulturarvskommittén funnits kvar. Och de har då som princip, att, eller deras idé är att lång tid efter stora projekt så går man liksom igenom och ser vad hände egentligen och varför blev det så och varför blev det så. Så det är väl lite historiker som sitter i den där nämnden, jag vet egentligen inte riktigt vad det är för folk. Men 2011 så blev de intresserade av det här Tidas-projektet. Och de gjorde då en utredning om det här Tidas-projektet. Och då var det framförallt folk ifrån D-sidan, den här datasidan på Vattenfall som var med. Och från ASEA var det bara jag faktiskt, eller från ABB. Och sen alla de andra, de hade ju dött. Så det var inte så himla lätt. Men det som var intressant i alla fall, det var att då framgick det väldigt tydligt i den här utredningen vad egentligen den här routingmekanismen var. Och vad den betydde. Ja, och så det är egentligen först 2011 så lyftes det här fram. Ja, då lyftes det här fram. Va? Och sen så av någon anledning som jag inte vet. Så Ingenjörsvetenskapsakademin, där är jag själv medlem eller ledamot och har varit jättelänge. Men de har en högtidssammankomst varje år i oktober. Och hela högtidssammankomsten går precis likadant till som Nobelfesten. Så man är först i konserthuset och sen så är det bankett i stadshuset och det delas ut en massa priser och så vidare. Men det hålls ett föredrag utav vdn på IVA varje år som heter Teknikåret eller något sånt där. Som är enormt påkostat. Och det är faktiskt, jag har varit där så många gånger, det är riktigt, riktigt bra. De måste lägga ner enormt mycket tid på det. Och när de hade den här högtidssammankomsten 2011 i oktober, då kom det här upp. Så då visade man bilder om, ja, jag tror faktiskt de kallade det för världens första internet. Men det kommer jag inte riktigt ihåg. Men de visade i alla fall bilder som de hade gjort hur de här meddelanden gick i nätet och valde nod. Och så där. Det var ett inslag, det var ju inte långt. Det var kanske 2 minuter. Och jag var inte själv där. Så att jag såg det på de videos inspelade det hela. Så jag satt i Spanien och tittade på det. Men i alla fall. Och efter det så blev det ju. Då blev det lite ståhej runt det här. Va? Så då var det ett antal tidningar som tog kontakt med mig och bland annat Ny Teknik som du hade sett och de skrev på KTH, jag var ju professor där då, de skrev en hel del i våra interna tidningar och även i Dagens Industri och i Svenska Dagbladet skrevs det och det skrevs en del internationella tidningar också. Och jag blev intervjuad av Sveriges Radio också i något sammanhang. Så det var på våren eller på januari, februari 2012. Och, ja,
Och sen är det inget mer. Ja, vi får se om den här intervjun kanske liksom får det att börja hända lite mer. Ja, jag vet inte vad som ska hända. Men, alltså det, ja. Det, jag kan ju också säga att de här, det finns i USA så finns det teknikpriser som är ungefär i Nobelklass. Fast de heter någonting annat. Och Leonard Kleinrock och flera stycken i det där BBON, de har fått de här priserna i, jag tror att de fick dem 2001 eller 2002. Och för att de var internets grundare. Ingen utanför USA. Så deras navelskådning den sträcker sig bara till landsgränsen. Det är väldigt tydligt. Ja, men vi får hoppas att det här sträcker sig lite längre. Jag tror att det är dags att avsluta intervjun nu. Så att, jag får tacka så jättemycket för den här berättelsen. Och så hoppas jag att ni som har tittat och lyssnat också har njutit av detta. Så tack så mycket, Torsten. Ja, tack själv. Tack.